Precis. Jag blev kickad. Va? Det var jag fick. Vad gjorde du? Vänta, jag såg det bara. Jag såg det typ speedhacka rakt in i väggen. Vad händer? Du körde in i mig. Tank! Jag kan inte lyfta! Sluta flyga! Sip, jag sa anti-air! Jag lever! Jag lever! Lever du? Vart? Här! Åh! Vad nära det var! Oh, nej, C4 idiot! Såg du den här sladden eller? K! Det är en dålig dag idag. Alltså, nej. Alltså, dör vi nu då? Nej! Nej, fy! Då är då. Hur kan det vara så möjligt att vara så pass... Fan, jag hade ju träffat! Jag hade ju träffat! Jag har sett till höger. Vad är det här som fulan nu? Det var ingen träff, alltså. Det var inte det. Objective has been neutralized. Come on, soldier, get back in the game! Kommer det där? Hallå, hallå. Ska du med ner eller? Åh, jag fick i alla fall den. Jag ska bara... Va? Träffar man ju aldrig annars. Nej. Det var ingen svamp. Nej. Det var bäddades. Jag vinner med upptäckt fetaste stället också. Man fastnar aldrig. Fetaste stället alltså. Man fastnar aldrig. Ja, hjälper dig. Vad händer? Har vi fastnat helt? Vad händer? Nej! Jag tror att jag stod med det. Hur lyckas vi då? Liggade på fast två bitar. Vi låter oss stå så här och laga dem. Wow! Jag har typ dött. Jag har typ dött. Jag har dött 7 gånger i år. Nej. Jag skulle ju sitta. Nej, det försöker han också.
Du har mitt svåb. Du har fast. Nu. Men. Dog du? Ja. Var det boom? Han måste ju boom. Boom. Så. Man kan väl springa bort lite av andra bubblar där. Kanske här. Vi gör det. En med kill tycker jag. Nej. Åh! Jag låste upp ett nytt vapen! Ja, men då får man skjuta från bilen då. Sätt på det. Fick han? Men! Han bara rullar och skjuter om bilarna. Är det du som har... Kom och hämta mig då. Nej, kom och hämta mig! Krasch! Viktor! Kjellmo! Nej. Det är en kille kvar. Men vad är det? Du säger det bara. Jo, du vet. Ja. Vad har jag fastnat? Jag är mellan där mitt i baken. Du kommer aldrig komma loss där, vet du. Har du någon? Fastnat. Att det är jag som kör till den här. Jag ska bara sätta ut en spånbik, va? Jag ska stryka igång. Men hallå, eller? Vem är det här, då? Wow! Ska få bevis? Hjälp! Låga! Gör Team Sorbanes now. Alltså han är ju bättre än båda. Pressa. Men! Alltså jag tror inte du hinner ifall du kör här. Nej. Ja, men! Ja. Jag kunde inte hoppa in, alltså det här spelet. Du är bara en mot på riktigt. Kör nu fort! Kör. Det är inga som dör nu. Kom igen, nu går du snabbare också. Ah, vissa kör! Kom igen! Nej, så dör jag! Igen, du blir snabbare också! Men vad gör han? Så skriver han rank. Jag var snabbare! Han är femma! Tryck upp mig då! Nej! Tryck upp mig! Nej, jag är före honom. 3, 2, 1... Ja! Alla fan! Där. Jag fick... Du satte. Jag fick dö upp. Men... Men cool. Jo, han skadades lite. Men han hade det där lite. Ja, men han skadades mer. Det såg du på. Ifall den sprängs så kommer han skadas ännu mer. Ja. Jag vill låta den spränga den då. Ja. Ja. Ja, han skadas. Nej. Vem då? Susar! Han fattar ingenting vad som händer. Jag störtade på din rör. Kom in där. Va? Ground.